Stig den 17:e. Jag vet inte om han skriver den 17:e. Och han får inte ha något dödsdatum. För jag vet inte när han dog. Maj-Britta. Nej. Jo. Vila. I frid. Maj. Nej. Maj. Sträck. Britt. Nej, vi tar 2 till. Dog 2000. Eller hon föddes 1945. Gammal kvinna var. Och så dog hon 2011. Vi saknar. Fan. Det. Saknar. Dig får det väl stå. Fan, Maj-Britt. Kan jag inte ha dött så nu? Nej, vi måste ha röda blommor. Röda, röda, röda. Gör sådär. Och Stig den 17:e får speciellt för han var. Han var en speciell karl. Jag tror han dog först. Nej, just det, Maj-Britt dog först för jag dödade henne. Men alla såg att hon sprang mitt i vägen. Och jag har fixat det jävla förrådet nu. Jag sa att det var ett jordförråd i en annan video. Och nu är det ett jordförråd, kolla här. Ett förråd med jord i. Låt oss gå ut och döda lite mer mobs. Går ut. Ja. Alltså jag kommer förlora alla mina soldater. Finns det något här tror jag? Jävlar. En flock vargar. Level 12. Wow! Get in back fucked här! Fan. Låt mig äta min kyckling i vattnet. Who trodde att jag skulle dö? Men som tur kom en trogen soldat och räddade mig. Men kolla ner i backen. 43. Du, ger tillbaka det där dirtblocket. Du. Tänk inte ens tanken. Så snor du 3. Fan tog han vägen. Seriöst? Vart fan tog han vägen?
Det börjar ju fan bli creepy. Seriöst, han bara försvann. Ofta. Fan. Han bara, jag ska döda dig. Men du var så bra för mig. Så jag sticker. Ägd. Det lät som något simma. Fan, läskiga ljud här. En råtta. Wow! Kom igen, creeper. Sådär. Nej, jag har ingen lust att bätta varulvar. Den här jävla zombien kan vi ta. Och skelett. Oh yeah, du missar mig. Det var en jävla sausage fest. Kan lura ner han. Insane parkour. Aha. Wow. Level 13. Fan. Kan vi trycka upp det där? Snart 50. 50 är högsta som går. Än så länge vad jag vet om. Och sen kommer jag bonhitta saker typ. Ser den här vargen, tror att han äger den här plätten. Men du är fel. Det är jag som äger den här plätten. Kan döda de där få spökena. Kom igen spöken. Men sluta antasta. Hjortar. Det är inte snällt. IT! Fan jävla freaky business. Kom igen. Look at me, sir. Jag hör en zombie. Jag hör en zombie. Ja, jag avslutar här för jag orkar inte spela in mer. Och när vi kommer tillbaka så fortsätter vi våran erövning. Hejdå! Eller Enderman. Wow! Sådär. Wow! Sådär. Nu slutar vi.